Hej allesammen och välkommen till mitt makeup video. Och det jag färg är att göra ett trusköra inspirera look som jag ser Anette nu. Jag kommer att visa dig en originalmyndna. Det här får nog inte vara akkurat som lite. Men till resten är okej. Men jag heter Inspirera och jag kommer att vilja att jag kommer att allt video. Det första jag får göra är att kolla concealer och sånt här. Och under ögonen och pyper. Det gör jag, att ni har så fullt. Det gör jag för att gå med det. Jag har alltid kört på det här var. Så. Det ser näck penare ut. Och jag brukar känna den. Ett fair skin. Och en detailer alltid det är. Från Real Techniques. Så har jag brukat den här. Coverall från Wet n Wild. Och det är bara ett sådant puder jag lägger av. Jag har som jag har concealer. Så det är inte kakar, som man säger. Och mer däckning. Det är för att, ja, som sagt, jag kallar foundationerna. Och till foundation är brukar är heta från Maybelline. Mot Idol Ivory, det sänder jag här. SPF 13. Och jag kollade på vi här sån här. Jag har just den fuktiga. Så det är som en foundation, ja. Det ger mig lite, jag syns det, coverage, hade det man säger, däckning. Därför jag kollar nu är detta en roll-on primer. Det är för gott. Så det ser han ut. Vi ska kolla snäck, vad det är snäck ut. Jag vill göra något som är en länk då, du är knappt ut när som är, är det nästan att glömma oss, här till allt. Jag spelar en ägning under, tror jag är make-up, utla egna skuggar skulle jag ägning under. Så lass ladies, så färrar vi till ägene. Jag brukar hitta paletten, det är som jag köpte i Maldas för cirka 1,5 och så är det. Jag måste göra sin del gravskita men slösa det ut. Det är bara shimmercolor alltid. Shimmerat. Ja, det är bara shimmercolor. Den farvan jag får bruka är
hända. Och jag sprayar penseln. Jag börjar spraya en vanlig arbete nu. Jag sprayar penseln vid face mist. Det är bara för att jag får penseln fuktig igen. Och att farvan ska framhävas mer igen. Det gör ni att make-upen vara långre och ansikten. Så det här är min Sigma E25. Det är vanlig, men det är gott nog skiten. Men här är blotta anyway, så blender det bara. Bara ha en latta hånd. Och så går det alltså fram. Jag får nu bruka det här. Det är gott nog ett gammalt kit som här. Ett av de första och alltid åtta. Men ja. Det är gott nog skyta. Och farver är brukt där och brottna här och allt möjligt. Men jag får bruka det här farverna nu. Och jag brukar saltväg E25 Sigma. Så det här är penseln E30 till en small en. Och jag brukar stadsväg till så jag ser det i farven och jag blender vid. Och jag kollar med ont. Jag har typ blåa divrat nu. Då ska jag också bli blått och lilla. Det är amint. Så är vi kommit till en svarta kolstift. Ena svarta kolstift. Då kör jag i vattlinjerna. Vi är nu kommit till vipper. Och jag får först bruka den här. Ett, två, tre, fyra, fem, sex, sju. Ett, två, tre, fyra, sju, åtta, nio, tio.
Och så får jag att köra. Ja, jag vet man är att köra. Vad ska jag då nu? Men det är ju inte. Jag får faktiskt att köra vippra nu. Så I'll be back. Jag tog så att köra vippra. Så... Tog mig till att visa dig och se det. I'll be back! Okej, här är jag efter och jag har inte kört lashes av. Tog jag på hissen. Det var skärs. Jag har en bara vana lite glöm. Glöm. Så jag brukar dra med mascara från The Body Shop. Och så kommer vi till brötten här. Och jag brukar köra följt ut. Här där. Av mynden som är Jerry Act Expressions Makeup Better. Här brukar hon inte contour. Hon brukar blush. Och jag har valt att hitta blushen. Från Hot Mama. The Balm. Och... Hon är också en sån sunkiss. Han tittar i dörren. Jag buffade bara här. Och är för jag kör sen då highlighter då. Då jag alltid så börjar ut. Och jag brukar slik highlighter paletten då. Och jag har hur går tanken med jag brukte kräm. Så är vi kommit till läppstift och jag får bruka en från MAC som heter Pretty Please. Jag snäck var ett tror jag, men så ser det ut. Så nice. Och så
spray sin ansikte.